Jag har haft en liten sexstart på dagen. Det blev kanske lite väl många glas vin igår. Jag har ganska mycket huvudvärk. Men jag har ätit, jag har spelat lite Sims. Men nu så tänkte jag faktiskt att jag skulle ta tag i mitt badrumsskåp. Här är väldigt stökigt. Som ni kan se. Alltså här är ingen ordning. Här är flera saker jag kan rensa ut. Ja, men när jag öppnar här så vill jag att det ska se lite finare ut än vad det gör nu. Och sen har jag en massa skit här som behöver städas undan. Och jag behöver även torka av hela skåpet och sånt. Jag ska börja med att bara ta ut allting. Så att jag kan städa här inne. Nu när skåpet är rent, så rent som det kan bli. Här är fortfarande vissa fläckar. Men alltså de går inte bort. Så nu ska alla grejer som jag vill ha i skåpet tillbaka in i skåpet. Och här kanske ser lite konstigt ut här. På den här boken sätter jag alltid min kamera när jag filmar mig själv när jag vloggar. Så jag behöver ha det här utrymmet ganska fritt och någonting för kameran att stå på. Så här är all hudvård som jag liksom använder ofta och dagligen. Så det är liksom så här displayat bra så att jag ser allting och lätt kommer åt det. Nu är hela skåpet typ fullt. Som ni ser så har jag massa mer plats nu när det liksom är mer ordning och reda. Och jag har försökt dela upp det lite så här i kategorier. Hudvård. Här har vi fötter. Här har vi hår. Deo. Fixa ögonbryn och fransar. Lite klämmor. Lite tvålrester. Mina linser. Sen här har jag påfyllning till min rakhyvel. Sax. En annan rakhyvel. Tvål till att tvätta penslar. Min Foreo, lite annat här. Sen så ska jag bara ställa tillbaka de här grejerna här på denna hyllan. Jag glömde bomullsrondellerna. Jag har lite mer plats här bara. Och så ska jag ta mina såna här som jag brukar ta bort smink med. Jag tänker att de får ligga här. Tada! Nu är det lite mer ordning och reda här i skåpet. Jag har faktiskt legat lite mer i sängen och återhämtat mig lite. Och alltså både Sirius Emma sov hos mig. Och sen såg på mitt ben och hon var så himla söt. Men jag har påbörjat middagen lite. Vi ska göra lite fin middag idag. Så jag tänkte göra en pastarätt. För jag har köpt färsk pasta. Och sen så försöker jag rensa frysen lite. För vi har ganska mycket saker där. Så jag tog fram fryst vitlök,
gulag och även frysta champinjoner. Ska steka i smör. Sen ska jag i lite i mat. Jag har rivit upp lite parmesanost. Så typ en ostsvampsås med pastan. Lite persilja tänkt ta på. Det är typ det jag har tänkt mig. Så det tror jag nog det ska bli ganska gott. Jag tyckte jag har matlagningsvin, men det är rött. Skulle ha haft vitt vin. Så jag har tagit ganska mycket smör här. Jag ska bara låta det här smälta. Så tar vi ner löken och svampen. Och vattnet kokar här nu också, så jag har i pastan. Eftersom jag använder färsk pasta så blir den ju färdig väldigt snabbt. Jag bara försöker hålla koll på den. Jag tar lite pastavatten. En halv svampbuljong. Jag vill liksom inte att smaken tas över helt och svamp. Och så kommer jag köra i mat. Jag vill att det här ska bli väldigt, väldigt krämigt. Man kan ju göra det väldigt krämigt med bara pastavatten, smör och ost. Men jag har inte så jättemycket ost, så jag kör på i mat istället. I med osten. Salt. Lite svartpeppar. Lite lökkrydda. Mm. I med pasta. Jag har lite fryst persilja. Kolla så gott det här ser ut. Är du taggad? Mm. Det ser riktigt gott ut. Skål. His struggle. We want to learn about it. We want to relate to it in some way. I think we know you well enough to know that you don't want. Alltså, oh my god. Jag gick helt fel. Jag var helt övertygad om att det, alltså. Om att det var den andra. Nu ska jag ta och göra min hudvårdsrutin. Jag gjorde inte det i morse. Jag bara smörjde in mig med en kräm, för jag var så här jättetorr. Men jag orkar liksom inte göra allt annat. Jag är jättetorr. Bara flytta på den här. Jag hade den innan när jag filmade skåpet. Jag sov så dåligt i natt. Alltså jag har vaknat så många gånger. Och när jag har vaknat har jag varit så här extremt törstig. Så jag har gått och druckit liksom ett helt glas vatten. Och då har jag liksom blivit jättekissnödig. Så jag, alltså jag har farmat upp och kissat typ 30 gånger. Och jag hade liksom så här stängt av mitt alarm. För att jag kom hem sent. Så jag bara, men jag tar en sovboll. Men alltså så här, kroppen är ju van vid när man vaknar. Så när klockan var liksom 7 så var jag pigg. Men jag lyckades faktiskt ändå somna om lite och typ sova en timme. Nu råkar jag spilla oljerengöring i hela badrummet typ. Vad bra det går. För första gången på typ 4 år. Så vill inte Sebbe se Melodifestivalen. Och ingen är gladare än jag. För jag hatar Melodifestivalen. Jag tycker det är så dåligt. Cringe och tråkigt och usch. Men jag har kollat på det alla andra år, för Sebbe har velat se det. Så vi tänkte faktiskt se en film ikväll. En ganska ny film, eller den är ganska ny på Netflix. Okej, alltså nu är den här slut. Jag har beställt en ny rengöring. Så jag hoppas det paketet kommer imorgon. Fast det gör det inte, fan det är söndag imorgon. Helvetes jävla skit. Jag hoppas det kommer på måndag. Jag ska kolla i Postnord-appen och se hur långt det har kommit. Satan, det är bara registrerat. Det har inte ens blivit skickat än.
I värsta fall så får jag bara använda min morgonrengöring på kvällen. Jag vill helst inte göra det för att jag använder ju retinol på kvällen och på morgonen använder en exfolierande rengöring. Så jag vill liksom inte kombinera det, men då får jag väl skita i retinolen de dagarna. Så jag är så taggad på sommaren och hösten. Jag längtar så mycket. Nu har vi ändå så här plan. För en gångs skull så har vi så här massa roliga saker inplanerade. Och det har vi typ aldrig. Vi ska gifta oss. Tilda har planerat en hel möhippa. Jag och Sebbe har bestämt oss för att vi ska åka på en resa. Först så hade vi bestämt att vi skulle åka till Berlin. Vi skulle ta så här nattåg till Berlin och bo där i typ 3 nätter. Alltså det känns bara så himla jobbigt för alltså så här, man kan inte boka tåget i förväg. Det är så här massa klydd för att vi vill ju typ så här boka den nu så att skitet är gjort så att vi vet att det liksom blir av. Men det går inte. Det känns bara som en liten svår grej att så här få ihop. Och jag, alltså jag kan inte så här åka iväg och inte ha saker bokade, planera i förväg. Alltså så här, det funkar inte. Jag måste ha kontroll om jag ska åka iväg. Och särskilt också för att så här, jag är den enda av oss som har rest. Så liksom så här, Sebbe vet inte hur någonting fungerar. Så om saker och ting skiter sig så ligger liksom allting på mig. Att jag behöver lösa det för att jag vet hur saker och ting fungerar. Jag känner att jag vill inte ha det ansvaret om vi åker iväg. Så det kändes bara som så här, alltså vi vill åka iväg på en semester. Och att åka till Berlin är inte en semester. Det är liksom mer en typ äventyrsresa. Då hade det liksom varit så att vi har massa saker planerade. Man vill ju liksom se staden, gå på museum, gå på olika restauranger. Alltså så här upptäcka Berlin. Och vi båda blir liksom så här bara, ska vi åka tåg och det tar lång tid. Och vi vill liksom inte betala hur mycket som helst. Och då ska vi så här sitta och man bara, hur sover man när man sitter upp, vi kommer komma dit och vara jättetrötta och typ inte orka göra någonting. Alltså ni vet, det blev bara så här. Det kändes jobbigt. Jag vill göra det någon gång, men jag vill inte att vår första resa tillsammans ska vara på det sättet. Och vi känner bara så här att vi vill liksom åka iväg och slappna av och ha semester och inte bry oss om en massa saker. Så vi har kommit fram till att vi ska åka på såhär charterresa, all inclusive, allting planerat i förväg, bara komma dit, njuta, äta mat, ta det lugnt liksom. Jag är väldigt mycket inne på att åka till Mallorca och så här någonstans runt Palma liksom. Det är verkligen så här, ja men man kan bada om man vill det, det är varmt, det är fint väder, samtidigt som det liksom, det är en stad, där finns mycket att se. Man kan hyra cyklar och liksom cykla längs hela kusten och se massa småbyar och sånt. Så det känns som ett bra ställe att åka till. Och så här, vi kommer liksom inte bli uttråkade heller. Men jag har redan varit på Mallorca. Så det känns lite så tråkigt 2 gånger till och med. Har varit i någon by utanför Palma typ och jag har varit i Magaluf. Så det känns lite så, ska jag åka till samma ställe igen? Känns lite tråkigt. Skulle vilja se något annat. Jag har snart in mig på Kroatien nu. Och jag har varit i Kroatien. Men jag kommer inte ihåg så jättemycket av det. För att det var ändå typ 7 år eller något sånt. Äldre var jag nog. Jag har kollat lite på olika hotell. Och det enda som känns så här tråkigt med att åka dit är att de flesta ställena jag har kollat på, alltså de ligger lite så här öde. Så det är egentligen bara typ hotellet som är där. Och sen inget annat. Och det känns jävligt tråkigt för att liksom, ja, vi vill ha det här att all mat är serverad och det är buffé och man kan ta vad man vill ha och slippa stressa med att behöva gå ut och leta efter restauranger och sånt, för det är det värsta jag vet. Men sen samtidigt så vill vi inte så här spendera en hel vecka på ett hotell liksom. Så då blir det lite så, vill vi åka dit? Men jag har ändå, alltså det ser så jävla fint ut. Och sen så tycker jag också om det här att
Så här man badar från klippor, det är lite stenstrand. Slippa sand. Just nu är jag väldigt mycket inne på kortsen. Men jag vet inte, vi får se. Och så är det lite så här också. Alltså vi får se vad som liksom passar vår budget. För att vi vill inte lägga hur mycket pengar som helst liksom. Och jag ska självklart vlogga när vi är iväg. Ni kommer inte missa den här resan. Utan ni kommer få hänga med. Det kommer bli skitkul. Vi har sett värdigt filmen, den var rolig. Men det får faktiskt vara allt. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Så ses vi i nästa. Hejdå.